God afton. Kunskap om människans hjärna är mycket färsk kunskap. Det är bara ett tiotal år som det varit möjligt att göra elektriska mätningar på aktiviteter inne i hjärnan. Det finns ett resultat av sådana här studier i hjärnans inre som intresserar forskare idag mer än andra. När någon är mycket deprimerad eller fylld av ondsinta tankar brukar det heta att han eller hon fått en förmörkad själ. Det har hittills varit mera ett sätt att uttrycka sig än en vetenskaplig sanning. Inte nu längre. Det har visat sig att vår hjärna till stora delar är konstruerad för att ta åt sig ljus. Brist på ljus kan vara skadligt. Mycket ljus är nyttigt. Det här är ett center i USA för ljus och ljusmönster. Här har forskarna lyckats slå fast ett viktigt faktum. Mycket ljus i hjärnan aktiverar vårt stresshormon kortisol och blockerar vårt sömnhormon melatonin. Brist på ljus gör exakt det motsatta. Den minsta körteln i hjärnan nära hjärnbarken har länge ansetts för helt onyttig. Idag står det klart att tallkottkörteln är hjärnans centrum för ljus. Det är idag möjligt att mäta pulser av ljus och göra kartor över hur hjärnan reagerar. Solljus får hjärnan att reagera på ett sätt. Konstgjort ljus på ett annat. Om man till exempel sätter elektroder på skalpen och mäter hjärnans elektriska aktivitet, så ser vi så fort vi tänder ljus eller varierar ljuset en förändring i den aktiviteten. Hjärnan påverkas alltså väldigt mycket av ljus. Vad är det ljuset som påverkar vår hjärna? Ja, det är en väldigt svår fråga det där, som ännu inte är klart löst. Men den viktigaste faktorn är säkert intensiteten i sig. Men sen tror vi också att det har med den spektrala sammansättningen, alltså vilka färger som ljuset innehåller. Och sen har det också med expositionslängden. Ju längre vi utsätts för ljus, desto mer påverkas vi. Vi har gjort försök på miljöpsykologi nere i Lund, där vi har stoppat in försökspersoner i rum med olika belysning och med olika färgsättning, och bland annat tittat på hjärnans aktivitet men också hur folk känner sig. Och vi får mycket starka effekter bara genom att ändra, till exempel från ett grått rum till ett färgrikt rum har vi kunnat påverka hjärnans aktivitet. Folk känner sig också på ett annat sätt i sådana här färgrika rum jämfört med rum som är färglösa. Och vi får dessutom en ganska kraftig effekt på pulsen. Våra försök visar att det är summan av dagsljuset utomhus och det här konstljuset som styr hormonbalansen. Vi har till exempel funnit att det ljus som är mest effektivt när det gäller att blockera melatoninet, vårt sömnhormon, det är just det naturliga dagsljuset. Men det finns också en del dagsljuslysrör som har väldigt god effekt, medan däremot konventionella lysrör är sämre på att blockera melatoninet och däremot tycks ge en starkare stresseffekt, så att vi producerar mer av stresshormonet kortisol i den belysningen.
solen är vårt naturliga dagsljus. Idag vet vi att solfläckar och magnetstormar på solens yta påverkar klimatet och bestämmer rytmen för det biologiska livet på jorden. Från solen kastas också i jättelika eldslågor, såna här protuberanser, strömmar av partiklar ut i rymden. Det här är kosmisk strålning som når oss på jorden på samma sätt som ljus, fast det inte går att se. På natten utsätts vi för det helt motsatta. Det svaga ljuset från månen påverkar vår kropp på samma sätt som brist på ljus. Den mängd solljus vår hjärna utsätts för varierar också med årstiden. På vintern får vi här i Norden mycket lite av solljus. Istället är det natt och svaga ljuskällor som dominerar. Den här obalansen kan vara mycket tröttsam för vår hjärna. Besvärligast är det på våren när vi alltså ska börja producera lite mindre melatonin och lite mer av stresshormonet kortisol. Just den här omställningen i hormonbalans har visat sig besvärlig för många människor som inte klarar den. De krisar helt enkelt. Vi har en självmordstopp och vi har också en depressionstopp. Och en del av de här depressionerna har visat sig vara känsliga för belysningsterapi. Så folk som får störningar i sin melatoninrytm kan man nu på några ställen, dels i USA och dels här i Sverige, behandla med ljusterapi. Man utsätter dem alltså för starkt ljus under en 10-dagsperiod och får på det sättet igång den här periodiciteten i melatoninrytmen igen. Så ljusets makter och mörkrets makter har plötsligt fått en liten annan innebörd för forskaren då? Ja, jag tror att under de senaste åren när vi har börjat förstå melatoninets nyckelroll i kedjan ljus och välbefinnande så har vi också börjat inse att ljuset är mycket, mycket viktigare än vi har trott tidigare. Det här att ljus kan påverka vår sinnesstämning, göra oss glada och att bristen på ljus kan göra oss nedstämda, det börjar nu alltså bli vetenskapligt belagt. När någon säger att vår själ är ljus, tycker du att det är konstigt då? Ja, det är det nog inte. Man tänker på den gamle franske filosofen Cartesius. Han påstod att själen fanns i tallkottkörteln. Och det är faktiskt just i den här tallkottkörteln som melatoninet produceras. Så det finns alltså återkopplingar. Och det är att vi så mycket själsligt påverkas av ljus och att ljus påverkar vår sinnesstämning. Det tror jag styrker det här som du säger. Att själen har med ljus att göra. Att själen har med ljus att göra.